Dimmi, Bea. Idag. Behöver hjälp här nu. Confirmed for that. Såg du bomben med? Det är klart du inte gjorde. Vart är sista? Jag vet inte, den där dog short. Bomben ligger short. Han tittar på dig nu. Han var på dig tittade. Han håller short. Fattar han inte att du håller short? Han fattar inte att du håller short. Håller han short? Han är onsite. Och så när han säger. Alltså, ja.